Hos Liberalerna ska nu tidigare partiledaren och ministern Lars Leijonborg förbereda inför ett eventuellt maktskifte där Liberalerna hoppas ta plats i regeringen. I första läget ska Leijonborg utbilda och underlätta för samarbete internt, men uppdraget kan komma att breddas. Det här uppdraget handlar inte nödvändigtvis att han ska förhandla med andra partier, utan han ska förbereda vårt parti. Men det finns ingenting som hindrar att han får uppdrag så småningom att i en konkret specifik fråga förhandla med andra partier.